Tack så mycket. Och hjärtligt välkommen Leif, GW Persson, professorn. Det är lite udda att du och jag ses på en söndag, men ganska trevligt också. Ja, verkligen. Ja. Jag tänkte inleda bara med en fråga om jakt. Jag läste i tidningen att igår så var det en jaktolycka i Tidaholm. En man som blev väldigt illa tilltygad av ett vildsvin. Ja, sånt händer, men det är mycket ovanligt. Det är inget brott naturligtvis. Nej, det är inget brott. Är vildsvin våldsamma? Nej, i vissa lägen, om de är exempelvis skadskjutna och hårt trängda, då kan de gå till angrepp. Jag skulle gissa att det är en galt som är ganska stor och han är skadskjuten. Det är känt i målet. Och sedan när han känner sig trängd så anfaller han. Det har hänt några gånger, ja. Ingen som har dött i Sverige, så vitt jag vet. Utomlands så har det hänt. Ja, vi hoppas att det går bra för den här jägaren också. Ja, det går säkert. Ja, vi ska i alla fall inledningsvis tala om svenska fängelser. Björn Olsen dömdes till 16 års fängelse för mord efter att ha slagit ihjäl sin flickvän Therese Palmqvist med en yxa. Han gömde hennes kropp i källaren i 4 månader. På egen begäran placerades han bland förövare som begått samma typ av brott på fängelset Hall. Nu har han i ett brev som publicerats i Expressen berättat för en anhörig hur bra han har det i finkan. Han skriver så här: "Åh, det är nice här. Är det fett soft. Bra gym, nice mat. Helt okej jobb också. Jobbar med keramik." Skriver mördaren. Alltså, det är ganska många som provoceras av det här uttalandet, Leif. Vad tänker du när du hör det? Ja, han har inte suttit där så länge, ska du veta. Så jag tror att skärmfaktorn kommer att minska. Han kommer att sitta där åtminstone 10 år. Mm. Och han kommer nu från häktet ganska nyligen. Och häktet är väldigt påtagligt för de som sitter där, i och med att du är isolerad på ett helt annat sätt. Nu hamnar han i en social miljö, låt vara att det är med kanske lite speciella personer då. Och så får han får mat, och ja, det får man ju även på häkten naturligtvis. Men det blir någonting annat, va? Den sociala faktorn. De flesta brukar uppleva just den här övergången som väldigt trivsam. Mm. Och sedan så, när straffet får rulla på några år, så är det inte lika kul längre. Så att vi kanske ska ge honom en andra chans då. Ja, så det är inte så att det är för trevligt på svenska fängelser? Ja, det är ju ingen konst att göra dem sämre. De får 3 mål mat om dagen. Man låser ut dem i 8-tiden på morgonen, så låser man in dem 12 timmar senare. De får 1 timme om dagen ungefär, så kan de gå runt och promenera lite inne på anstalten. Och i övrigt så sysslar de med att jobba med enklare uppgifter. Det är ofta att spika ihop pallar och sådana där saker. Han har hållit tydligen på med keramik enligt vad han säger. Det får man att tro att det är. Att han är med i något sånt där litet behandlingsprojekt där man får sitta och dreja och så. Jag vet inte, jag tycker det är ju en tillvaro som för dig och mig skulle te sig fullkomligt olidlig. Och den springande punkten är att du inte kan gå därifrån. Och att du är en vuxen människa och andra bestämmer för dig när du ska gå upp och när du ska gå och lägga dig, va? Men i den här diskussionen som ju ibland poppar upp, så anför man ju bland annat det här med kostnaden. Ja, det är väldigt dyrt, ska du veta. Och snittkostnaden per dygn för en intagen i fångvården, den ligger på ungefär 3 700 kronor. Men sen, det finns ju de här anstalterna med hög säkerhetsgrad. Han sitter väl på en sån gissningsvis. Ja, Hall. Ja, där kan ju dygnskostnaden för de allra värsta uppgå till 10 000 kronor. Är det liksom populistiskt att jämföra med, om man jämför då en månadskostnad, så blir det ungefär 120 000 om man ligger där på 3 762? Ja, mer. Det blir, ja, ungefär 120 000. Och om man då jämför med en plats på ett vård- och omsorgsboende, så ligger det på så här 50-60 000. Ja, just det. Som är också ganska personalkrävande. Och med livet på en vanlig pensionärsboende, så ligger det säkert väsentligt lägre. Ja, det är naturligtvis ingen populistisk jämförelse, utan det är ju en berättigad fråga. Varför har man gjort så här då? Ja, det är så att hålla en viss nivå, en viss standard, det är ett sätt att garantera säkerheten, möjligen också ett visst vårdresultat, även om det inte är imponerande, och säkerheten för personalen inte minst, va? Den är inte oviktig, va? Drar in smörgåspålägget
som de får då till frukost. Då kan du säkert på det viset inom ganska kort tid utlösa en sån här en revolt där på anstalten och så. Det hade vi några stycken, fast det är ganska länge sedan. Så du tror inte på den lösning som Jimmie Åkesson bland annat lanserade i valrörelsen om att lisa ut fångarna till exempel Rumänien för en väldigt ringa kostnad? Ja, jo, men med tanke på det partierna representerar får jag nog gå försiktigt fram. Ja, avslutningsvis på det ämnet i alla fall. Vi pratade lite om det i Brottsjournalen förra veckan också. Finns det fångar som inte har någon lust att checka ut livstidsdömda som vägrar söka visstidsstraff? Ja, det har hänt i äldre tider, men för tillfället har vi ingen aktuell. Alltså för att få det, om du döms till livstid så ska du begära ditt straff tidsomvandlat. Och om du inte gör det då ska du i princip sitta kvar där. Va? Och den enda som kan göra det är han som är dömd. Anta nu att han trivs så bra som den här unge mannen tydligen tycks göra, åtminstone på ett inledande stadion. Och helt enkelt bara skaka på huvudet. Så då har du plötsligt inget vanligt vräkningsärende. Va? Utan jag diskuterade ju då med Bodström, för han var ju justitieminister när man tog den där senaste lagändringen på den där punkten. Och han säger ju nådinstitutet, va? Att du skulle benåda någon mot hans uttryckliga vilja. Jag vet inte, det blir lite konstigt på något sätt. Ja, eller ett sista straff kanske. Man kanske då kan visa ut dem till Rumänien. Det är möjligt att det är en lösning. För då kommer säkert viljan att lämna stället att öka. Va? Ja, det där kan säkert massa kloka människor diskutera också. Vi lämnar ämnet tycker jag, Leif, och går in på det här med högskolefusket. En liten osynlig hörsnäcka kopplad till en telefon där en röst läser upp alla de rätta svaren. Ja, ungefär för 170 000 kronor så var det möjligt att köpa sig alla rätt på högskoleprovet. Det här avslöjade Uppdrag granskning bland annat. Ja, och redan 2016 så hade man den första publiceringen om det och polisen vaknade till och just nu pågår en rättegång mot den här ligan som misstänks för att ha sålt fusket och också kunderna finns åtalade. Alltså vad är det man åtalas för när man gör såna här saker? Ja, i deras fall är det någon form av bedrägeri, något bedrägeriläktande brott. I de andras fall så är det en specialbestämmelse om att du inte får fuskare till en högskoleexamen. Vad säger du om det här tillvägagångssättet? Ja, det är ju ganska enkelt och svårupptäckt naturligtvis. Och du kan ju inte kroppsvisitera dem. Och ska de gå på toaletten och sådär så kan du inte gärna sitta med och så. Utan då får du stå utanför. Det finns en massa praktiska möjligheter att få ordning på det här. Alltså att genomföra själva brottet. Och det är 30-tal tror jag som håller på att boka dit för det här. Dels arrangörer som några stycken och sedan deras klienter då. Mm. Hur många är det i verkligheten då? Det var 49 000 anmälda till högskoleprovet. Och nu är det långt ifrån alla de som faktiskt dyker upp där. Men säg att det är någonstans mellan 30 och 40 000 som gör det där provet. Om du frågar mig så skulle jag gissa att hur många har fuskat sig till sina resultat? Ja, kanske 500. Det brukar ligga där nämligen vid den där typen av brott. Och i och med att det är så pass tekniskt enkelt att göra det. Va? Mm. Och 500 då, som i andra änden har blivit kanske berövade, de här eftertraktade högskoleplatserna? Ja, det är ju så att platsantalet är begränsat. Och det man söker till är de prestigefyllda utbildningarna som har... Där det finns förmåner som väntar. Men mot bakgrund av det, har polisen vaknat för sent? Har universiteten varit för slapphänta? För de har ju faktiskt inte någon koll riktigt på hur många det är som gör. Det har blivit mycket bättre, ska du veta. Jag kommer ihåg, jag var ju ganska länge vid universitetet och till och med docent och adjungerad professor innan jag flyttade ut därifrån och blev professor på riktigt. Och där hade vi ibland ärenden. Det vanliga var att de hade snott uppsatser, va? Som inte de hade skrivit. Och det var på den tiden, före datoriseringen, väldigt svårt att kolla. Det fanns ingen som hade koll på, vad ska vi kalla för, den samlade litterära utgivningen inom en viss vetenskaplig sektor. Va? Till och från så dök det upp sådana där man tänkte, hoppsa,
Den har jag läst förut, va? Och då small det, va? Och vad hände då? Ja, då blev de ju då varnade och så avstängda från utbildningen i övrigt ingenting. Mm. Nu finns det ju ett dataprogram som heter Urkudd, som de till och med kör på gymnasiet, där lärarna kan dra igenom för att spåra återkommande meningar. Fast då har ju ungdomarna lärt sig att de bara stuvar om lite grann i orden. Ja, fast det kanske... Jag vet inte. Är du moraliskt indignerad? Det är en kamp mellan brottsbekämpare och brottslingar. Vem det är bra. Vinna? Jag gillar det. För att det befordrar kreativiteten på bägge håll. Vem ska vinna? Ja, brottsbekämparna naturligtvis. Det är den bästa av världen. Vilka vinner oftast? Brottslingarna. Det får bli slutord för idag, Leif. Tack så länge. Vi ses på tisdag då. Ja, vi gör så. Mm. Ha det så gott. Ja, ha det så gott.